1147, vilka av förenklingarna är felaktiga? Förklar vad som är fel. Ja. Jag hoppas att din lärare har sagt till dig. 7 plus 7 plus 7 plus 7 plus 7. 1, 2, 3, 4, 5. Att upprepade addition är samma sak som multiplikation. Det är den som är fel. Det ska vara 5 multiplicerat med 7. Därför är det addition. B. 6a. I parentes i kvadrat är lika med. Det måste vara 6 upphöjt till 2. A upphöjt till 2. Problemet är att de bara multiplicerar 6 med 2. Det ska vara 6 med sig själv. Det är bara 36. A upphöjt till 2. Det är den som är rätt. C. 1 dividerar med 5, multiplicerar med 5, multiplicerar med 5, multiplicerar med 5. Det är 4 stycken. Det ska vara 1 dividerar med 5 upphöjt till 4. Och då har man skrivit 5 upphöjt till negativ 4. Ja, på något sätt det är rätt, men som sagt, jag skulle inte skriva på det sättet i alla fall, därför att att förenkla betyder att det är ingen negativ exponent. Man vill inte ha negativ exponent. Vad ska vi se? Vad säger facit då? 1147. Ja, korrekt förenkling säger de, men jag skulle inte säga det. Det. Vad är det? 2 multiplicerar med 2 upphöjt till 5 är lika med. Det är där. Så enligt lagen ser det så här. Vi skulle addera. Så vi skulle ha 2 upphöjt till 6. 4 upphöjt till 5. Det vet inte jag varifrån. Aha. Det multiplicerade de. Baser man, det kan man inte göra. När vi pratar om exponenter, vi kan inte bara multiplicera baserna. Det går inte. Vi måste addera exponenterna istället. Okej? Okay. Och E då? Vad är E? 2i upphöjt till 0. Addera 5i upphöjt till 0. Förenklas till 6. Men det är väl rätt. Därför den här, det är en parentes, så det är 1. Och i upphöjt till 0 är också 1, så det blir 5. Multiplicerar med 1, det blir 6. Korrekt förenklad. Vad säger de? 47. Korrekt förenklad. Enkling. Det är inga problem med det.